effekten av en konstnär, en musiker, poet ett par hundra mil härifrån, va? Med denna skatt av kanske 800 sånger. Va? Det är ju helt enastående. Det finns ju liksom ingen... Vår Bellman liksom, han har skrivit, som är världsberömd, han har skrivit 150 någonting. Va? 800, det är ofattbart. Рвусь из сил, из всех сухожилий, но сегодня опять как вчера обложили меня, обложили, гонят весело на номера и заели, хлопочут двустволки, там охотники прячутся в тень, на снегу кувыркаются волки. Превратившись в живую мишень, идет охота на волков, идет охота на серых хищников, матерых и щенков. Кричат загонщики, и лают псы дорвоты, кровь на снегу и пятна красные флажков. Vysotskijs sånger var som ett fönster in i en värld som vi inte egentligen visste så mycket om. Vardagsryssen visste ingenting. Det var någon grå figur som på något sätt drack vodka. Волками егеря, но не дрогнет рука, оградив нам свободу флажками, бьют уверенно наверняка. Men det här var, fick man en inblick i ett känsloliv som nu är det helt annorlunda. Men att gensvaret blev så starkt, så det var väl först förvånad över. Men nu har jag har ju sjungit det här själv så oerhört mycket överallt. Strupen brinner, jag springer, men idag är allt som igår. De har oss i fällan, de har oss i fällan, vi springer i cirkel, i blodiga spår. De lyfter bössorna, de skrattar och siktar, och luften stinker av blod och bly. Vargarna snavar, vargarna stupar, vi kan inte hugga, vi kan inte fly. De skjuter vargar, hohoj, de skjuter vargar, nu ropar jägarna, nu ilar hundarna. De skjuter honorna, de skjuter ungarna, och snön är röd som deras flaggor av vårt blod. Officiellt så var han liksom värdelös, men å andra sidan, byråkrater och politiker och på snutar och alla möjliga, de gillar ju honom ändå. Själv hade han ju inte suttit en dag i fängelse, men det skulle man ju kunna tro av alla hans sånger. Men ofta är han ju berusad eller fruktansvärt utarbetad, eller det är en ohyggligt dålig teknisk inspelning eller på andra sätt tekniskt jävligt undermåligt, va? Men menar, det finns inspelningar där man hör hur oerhört känsligt han egentligen kunde sjunga. Волкин не может, не должен, иначе вот кончается время мое. Тот, которому я предназначен, улыбнулся и поднял ружье. Идет охота на волков, идет охота на серых хищников, матерых и щенков. Кричат загонщики, делают псы. Det verkar vara mera slump det han gör, va? Men om man lyssnar jättenoga så hör man faktiskt hur melodin så att säga ska gå. De vet att vi alltid följer flocken, att när vi var ungar och mor gav oss bi, så fick vi i oss med modersmjölken att röda flaggor går ingen förbi. De skjuter vargar, ha-ha! Jag ser hischnikov, matörych ischenkov, kričat zagonщики, делают псы дарвоты, кровь по снегу и пятна красные флажков. Så att jag skrev ner alla de här låtarna. Det är 50 stycken ungefär. Och egentligen så vet ju inte jag hur Vysotskij skulle ha noterat de där. Jag kanske har fel.
Och de här låtarna har ju blivit de sånger av Vysotskij som är kända i Sverige. Det finns nästan inga andra. Så att egentligen är det Vysotskij enligt Stefan Ringbom. De skjuter honorna, de skjuter ungarna. Vad som är bäst i hodet som vi alltid har fast i hjälpa skott.